sorry. Ligg på bara, ligg på. Ligg på, ligg på. Ligg på killen. Lyft nu. Alldeles sist. Ja. Kom igen, kom igen. Bra, Skoglund! Härligt! Bra, Micke, ensam! De kan, till bra, Skoggi! Målvaktan nu! Bra! Tänk om! Utsparken var lite bra! Så tufft kommer det slut! Landsbacke där, du har honom bakom nu! Micke mitten nu! Bra, Hedberg! Härligt! För de är duktiga, men det vi får göra, om en blir dragen måste vi jobba hem så att nästa hinner hem på rätt sida igen, så att vi har en till att dra. Det är han dragen, nu ska vi ha en till där. Så blir vi dragna får vi inte gjort. Och sen får vi hoppas att vi får sätta upp dem på rullen. Alltså det blir rullen kvar då. Niklas, känns det lite som att vi är passiva? Om vi har understöd, att vi står och tittar, kan någon kan kliva upp lite närmare? Lite kan vi. Vi avvaktar rätt långt. Jag tycker att vi ska vänta. Sluta vänster! Niklas, var redo nu! Var beredd nu! Vi kommer snälla alltså. Det här som händer. Jag åker alltså. Yes! Ja. Det är bra nu! Lugn och fin, son! Lugn och fin! Kör! Nej! Kör!